Evolutions storägare lägger budpliktsbud och gamingbolaget Embracer krossar förväntningarna och Mash höjer prognoserna efter en urstark rapport. Välkomna till dagens börsfrukost. Det är torsdag den 13 augusti ska jag säga, och det är teknisk tjurmarknad i Sydkorea där Kospi har stigit över 20% nu sedan botten här i slutet på juli. Ja, det är glada och muntra miner även här. Vi har fått flera rapporter, utländska stora bolag som krossar förväntningarna och höjer prognoserna. Ja, bland annat här på Stockholmsbörsen så har vi fått Embracer och Morrow Bank, och så har ju Evolutions storägare Kenneth Dart genom sitt bolag Cattle Lake nu lagt ett budpliktsbud på bolaget. Kristoffer Lind, analytiker på Lind Research, välkommen till sändning. Det här är ju en rabatt på närmare 6% och så uppger man att man inte vill köpa ut bolaget från börsen. Vad säger du om Kenneth Darts bud? Ja, men det är ju då ganska tydligt vad man vill göra. Det är att inte köpa ut det, och jag menar, han har ju ackumulerat den här positionen under ganska lång tid, och trots nedgången över de senaste åren i aktien så har han varit en av de som har köpt. Så hade inte det skett så hade det nog kanske sett ännu värre ut. Men jag menar, han är ju ett namn, en stor spelare i hela branschen, så att det ser ut som att det är det de kommunicerar, att det här är en finansiell placering. Sen om han tänker långsiktigt att det kan hända någonting mellan Evolution och Flutter, där han också har sin snart en 30% stake, det är ju mycket möjligt. Men det ser inte ut som att han vill göra ett utköp per Candle Lake och slå ihop någonting på så sätt. Och han säger ju det rätt tydligt. Och det finns väl vissa som hade hoppats på att det skulle komma ett visst bud med, men det här är ett väldigt stort bolag, och det är rätt mycket pengar ändå att anamma för att göra det. För det var det jag tänkte fråga bara. Jag antar att det har funnits förhoppningar ändå om att det ska komma någonting annat än ett sånt här lite tråkigt budpliktsbud. Jag ser att aktien tenderar, kanske öppnar upp ner en 2,5% ungefär. Ja, jag tror det är nog kanske lite mer på retail-sidan, att det alltid finns en förhoppning med att något sådant sker. Jag skulle tro att de flesta inte hade sett det med tanke på hur han har agerat tidigare, och det har alltid känts som att det här har mer varit en finansiell placering. Man har inte riktigt förstått varför han köper på så mycket och agerar som man gör. Så att det är väl ganska tydligt statement nu. Sen om han har någon annan långsiktig planering mellan Flutter och sånt, det är väldigt svårt att säga, men tydligt inte här i alla fall. Men vad säger du, just den här väldigt tydliga kommunikationen egentligen för första gången från Kenneth Dart, ser du att det istället skulle kunna bli en lite lättnad för bolaget och för aktien? Ja, alltså det kan ju, jag skulle väl tro att han har haft den kombinationen med bolaget och styrelsen med tanke på hur han pratar väl om dem. För aktien är det väl alltid en krydda att det finns en möjlighet att det kommer ett utköp. Så jag skulle ju tro att bolaget mer eller mindre var medvetna om det. Men det är ju bra med en tydlighet, för jag menar, generellt så vill man inte ha det när det kommer till aktier och placeringar av bolag på börsen. Så tydligheten tycker jag är bra. Och om vi går vidare till gamingbolaget Embracer då, krossade förväntningarna. Vad tycker du sticker ut i den här rapporten? Nej, men som sagt, alltså det är ett kvartal utan några större supersläpp. Det som sticker ut är att man fortsätter att guida tydligt med vad man tror att man kommer nå 1 miljard i cash EBIT, vilket motsvarar liksom en multipel på 11% och en väldigt stor uppgång jämfört med förra året. Man fortsätter visa på att man är tydlig med kapitalallokeringen och ser möjligheter till återköpen. Det är också väldigt intressant att man får en större insikt i uppdelningen mellan då kommande fellowship och det som sen blir kvarvarande Embracer då, RemainCo eller hur man ska säga. Sen tycker jag liksom, om man gräver lite grann mer under ytan så pratar man rätt mycket om Reanimal, som är, jag tycker
från Treasure, väldigt bra spel och släppte just en expansion och det kommer mer. Så man visar lite grann på att man lyckas komma ut med nya titlar. Och samtidigt så pratar man också mycket om Gothic remaken då, där man lite återgått till historiken att skapa bra return on investment på äldre IP och göra remakes och sånt. Och jag tror vi kommer få se mycket mer sånt framöver eftersom det blir en väldigt bra vad ska man säga, avkastningsdynamik på den typen av investering. Och det är lite grann kärnan hur, om man säger det gamla THQ när Lars tog det till börsen, kom med som vad ska man säga, affärsidé. Stort tack Kristoffer Lindström. Stockholmsbörsen har hunnit öppna. Embracer ser ut att rusa tvåsiffrigt efter den här rapporten. Martin, vad säger du om börsrörelsen vi ser? Ja, generellt sett så öppnar börsen upp 0,3%. Det är väl framförallt då Embracer som sticker ut, som du sa, upp 15%. Det blir lite besvikelse i Evolution-kursen. Den är ner 3,5%. Morrow Bank har kommit här på morgonen. Vi ska prata mer med vdn. Den är ner någon procent på rapporten. Maersk, alltså det jättestora fraktbolaget i Danmark, är upp hela 7,5%. Och de har kommit med en väldigt stark rapport där de höjer helårsprognoserna ordentligt för 2026. De har lyckats kapitalisera på den här stökiga omvärlden faktiskt. Ørsted däremot backar ju lite på börsen i Köpenhamn. Även de har ju kommit med rapport. Där bibehåller man sina prognoser om bruttoinvesteringar på mellan 50 till 55 miljarder danska kronor under 2026 och att man ska nå ett EBITDA-resultat över 28 miljarder danska kronor. Men man redovisar ett resultattapp för andra kvartalet. Vi kan väl nämna danska Pandora också. Ökat rörelseresultat för andra kvartalet. Där höjer man helårsprognosen och Pandora stiger drygt 2%. Vi kan väl prata lite mer om de kursrörelser vi ser alldeles strax, Martin. Ja, för jag tänkte vi skulle välkomna dig, Eivind Ones, som är vd på Morrow Bank, till programmet. Ni har kommit med rapport nu på morgonen och jag tycker att det ser ut som en ganska stark rapport överlag. Det är stabilt och det är framförallt ett intressant förvärv som har gjort som kommer att påverka bolaget framåt. Kan du berätta bara lite generellt sett om själva kvartalet, bara kort? Ja, nej, kvartalet du oppsummerte det egentlig bra. Det har vært et sterkt kvartal, både underliggende, altså på Morrow Bank-siden. Og samtidig så har det jo også vært et veldig spennende kvartal, som du er inne på, med oppkjøpet for vervet av Medmera Bank. Og jeg er jo spesielt fornøyd med at vi har klart å holde disse altså 2 tanker i hodet samtidig. Både det å drive Morrow Bank og videre, og levere et sterkt kvartal for banken, og samtidig klare å lande forvervet av Medmera Bank på en fantastisk måte. Ja. För nu får ni insyn i 2 olika, ni har haft insyn såklart i Morrow Bank, men även i Medmera. Hur mår den svenska konsumenten eller den nordiska konsumenten? Ja, det er et godt spørsmål. Altså, basert på det som vi ser i vår data, da, så er det nordiske og svenske konsumerne egentlig bra posisjonert. Det går egentlig ganske bra. Vi ser at etterspørselen av våre produkter er bra, er sterk. Både i Sverige og de andre landene vi opererer i, altså Norge og Finland. Og hvis du ser på betjeningsevne eller risikoprofilen, og vi rapporterte jo nå et kvartal med enda bedre kredittforluster enn det vi har hatt tidligere, så det styrker seg. Så tar en utgangspunkt i den KPI-en, så ser det jo også faktisk ut som at ting går egentlig ganske bra i Norden, selv om det er mye som beveger seg ut i den store verden. Ja. Hur fungerar det egentligen det här med en god konjunktur och en god konsument? Tar man mer lån i en sån miljö eller tar man mer lån i en utsatt miljö när det går lite sämre? Ja, det er vel egentlig sånn at når det går litt bedre, når det er en bra konjunktur og en bra sentiment, for å si det sånn, i markedet, så er det jo mer etterspørsel etter de varene som kanskje finansieres gjennom våre type produkter. Altså, jeg tenker jo det at når det er et positivt sentiment i markedet, så er det en konsument mer tilbøyelig til å kanskje si, nå skal vi pusse opp kjøkken eller kjøpe nytt bad i huset, og da ta et lån for å gjøre det. Så for oss så er det positivt at det er positivt i markedet. Ja.
En sån där siffra som många följer såklart, det är ju liksom hur kreditförlusterna utvecklas och det är någon slags betyg på vad ni gör för jobb egentligen hela vägen fram. Ja. De här ser ju ganska bra ut. De har gått från 4,3 till 3,5. Är det här en trend som du känner dig bekväm med som kommer fortsätta eller är det väldigt svängigt mellan kvartalen? Nei, altså nå har vi jo klart å rapportere, som en vil se fra rapporten i dag, en forbedring på kredittforlystene over tid. Og dette er jo òg noe som en må jobbe med over tid. Det tar en stund for en får liksom jobbe inn ny data, bedre modeller, og før en på en måte ser det i tallene. Det som vi ser i denne sterke rapporten i Q2, det er at det er egentlig et resultat av et arbeid som er blitt gjort over de siste 12-18 månedene på å styrke modellene våre, få bedre analyser, og derved være mer treffsikker da, på underwritingen vår når vi tar ombord nye kunder. Men det er heller ikke et mål for oss at loan loss ratio, altså forlustnivået, skal være så lavt som mulig. Vi ser alltid på en balanse hvor vi balanserer liksom det å ha en vekst, og det å liksom balansere ut inntektene og forlustene. Så et nivå på en 3,5 til 4, det er noe vi har indikert tidligere, er det nivå vi tror vi skal ligge på, hvor vi får en best, kall det bang for the bucks da, på riskappetitt mot vekst og inntekter. Så da, det er vel et nivå som vi er fornøyde med, og vi skal mer eller mindre opprettholde for fremover, tenker jeg. Ja. Bra, för det där är lite olika när man pratar med de svenska storbankerna. Då vill de helst ha nästan 0 i kreditförluster och då har de fått kritik nästan för att de har tagit för lite risk. Ja. Så det är intressant, ni har inte något mål om att liksom nå ner till 1 eller liksom 0, utan det här är en ganska bra nivå att ligga på om man ska maximera lönsamheten. Ja, riktig. Og det er et viktig poeng. Altså, vi tenker at i de segmentene som vi opererer i, så balanserer vi det som vi kaller for riskjustert margin. Altså, det kommer helt an på hvilke renter vi klarer å ta i markedet, hva vi må betale for innlåningen, og hvilke riskappetitt vi har. Og da tenker vi at vi må ha noe riskappetitt for å kunne tilby lån i markedet og vokse. Jag tänker bara kort gå in på, ni har ju 2 banker nu. Ska ni driva dem separat med 2 olika varumärken eller ska ni driva det som en stor enhet på sikt? Vi skal drive videre helt sikkert varemærkene til Medmera Bank, altså både Medmera varemerke og Coop varemerkene skal videreføres. De er sterke varemerker, og de for å komme tilbake til ditt forrige spørsmål rundt kredittforluster og segment. Medmera Bank har spesialisert seg på et noe annet risksegment enn det Morrow Bank har gjort. Så tanken her er at vi nå med å ha begge bankene, eller la oss si alle varemerkene under en paraply, er at vi får en bredere reach som en gruppe, og kan videreføre både Morrow og de 2 varemerkene vi får ved oppkjøpet. Bra. En sista fråga bara. Ni har ju som mål att fördubbla vinsten per aktie till 2028. Den här kvartalsrapporten och det här förvärvet, liksom, rör ni er snabbare eller är det liksom den takt som ni har tänkt från början? Nei, den øker nok hastigheten på å nå de målene vi har satt oss. Vi gjør jo et forverv her som øker balansen med ca. 65%, og skalerbarhet betyr mye, som vi har snakket om mange ganger tidligere. Så når vi nå får kjøpt den skalerbarheten, så er jo det en raskere vei til de målene vi har kommunisert over tid. Det låter bra. Tack för det. Och alltså, ska vi se, du får sitta kvar lite tror jag. För vi har lite grejer vi ska avverka till tror jag innan vi avslutar. Ja, men vi kan berätta att aktien den är svagt upp på en Stockholmsbörs som också stiger mot strömmen. Går Boliden som är ner ungefär 2%. Vi ser också Evolution som backar efter att budpliktsbudet har lagts. Evolution är ner ungefär 0,5%. Noterar att Ericsson handlas runt nollan. Där kan vi ju nämna att den sektorkollegan Cisco backade i efterhanden igår. Fokus hamnade där på bruttomarginalen även om resultat och intäkter överraskade positivt. Ser storbankerna stiga på Stockholmsbörsen idag. Vi ser Embracer fortsatt stark rörelse där, upp 19% nu på den här rapporten. Ja, det var bra betalt.
Jag ska bara nämna Sivers har kommit med en nyhet om att man tar en kostnad i Q2 för sociala avgifter som är kopplade, antar jag, till incitamentsprogram, för aktierna har gått otroligt bra under kvartalet. Nu ska inte det påverka kassaflödet så mycket, men det kommer ändå komma upp som en kostnad om 43 miljoner i Q2 och den aktien är ner 4% idag. Och så ser vi stora rörelser också på börsen i Köpenhamn. Maersk är ju upp runt 8%, stark rapport. ThyssenKrupp ner 2%, Pandora upp 4%, Ørsted backar 3%. Så det är mycket internationella spelare som också rapporterar idag som kan sätta lite tryck på sentimentet. Till sist ska vi kanske nämna också KPIF-inflationen som nu bekräftas för juli. Steg 0,7% jämfört med för ett år sedan. Det här då enligt de definitiva siffrorna som vi fick från SCB i morse. Vad bra, då är vi nog nöjda. Det var väldigt mycket nyheter vi fick avverka idag. Tack för att du gästade. Tack. Och tack för att ni tittade och välkomna tillbaka till Börslunch 11:45. Tack för idag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.